I have a bad feeling about this. Jag var inte beredd, jag trodde det var min teammate som råkade skjuta på mig. Ja, jag hade fått det, men det här är bara ett sånt sport av det. Ja, kan vara lite A, men i alla fall. Hoppas ingen hoppar ut, då kan väl alla ta A. Ja, nu är det bara två kvar. Jump out! Aj! Det såg jag att träffa honom. Jävlar, det var precis förbi en. Han borde komma här, här som helst. Jag hörde honom här där uppe. Ja, ja. Jag hör dem. Vad läskigt. Första killen, jag ska hålla sig här. Det blir för många, jag vill bara kuta där. Där är ön. Jävlar, de har förstört den här. Nerfat den.
Nej, inte ett bra vapen. Nej, kom. Nej. Typ hela laget där borta. Grip och sen någon cool fan. Jag tar Desert. Fan nice. Vad är det för strid? Nej, helikopter. Nej, himla aldrig med det. Nu ska jag ta över radion. Det var en som behövde ett liv. Nej, han dog. Är han där borta sen? Nej. Moving on. Varför ser Xboxet sådär? Vad fan händer? Min kontroll håller på att dö. Vibration i alla fall. Eller var det? Ja, det var... Fan, har det blivit ljusare på den här banan eller? När jag gjorde så var det helt mörkt. Är det någon här? Nej. Jag hör dem här. Nu kommer han då. Han är över oss. Okej, där. End me down. In. Oh. Hans, jävligt tur att han inte såg mig. Det är någon som har sprungit omkring eller? Ingen av den här vägen har dragit runt. Kanske får man en skit. Jag ser en sniper där på sjö. Där. Dang, men det är upp. Nu behöver jag använda mig däremot. In i huset! Åh! Ah! Jag tog mitt ammo slut. Jag tyckte väl jag hade någon där. Helikopter! Just det, vänta. Är jag medic? Nej, jag vet inte fan. Hoppa ur. Abandon ship. S är klar. Åh, där är en tank. Där. Två tanks. Två är ladies. Kutta! Alltså jag känner av att det märker lite det här vi gör. Det är inte jävla fint, men jag hatar det.
där. Jävlar, jag såg detta. Fan, det är så färdigt. Jag kanske ska jag ha oss när vi var igång. Var det så god? Inte eller? Jo, jag hade fel.